Bra jobbat. Tack så mycket för låten. Pontus, var det lika bra som du hade? Ja, det var lika bra som jag tänkte mig. Och så fick han in Pontus där, så det var hitande. Bara för att det är jag liksom. Är du glad? Ja, jag är glad. Jag är nöjd. Jag är nöjd. Ja, det här har alltså varit en av våran absoluta typ theme song på kontoret. Ditt bidrag där i Fragwet Roll 2011. Och ja, hur känns det egentligen? Ja, det är läget. Det är läget. Det är läget. Aldrig fel. Men du är från en, du är inte alls från Stockholm. Nej. Du är från Tiaholm. Du kallar det för en riktig bonhåla. Varit mycket på Ersäta. Ja, det faktiskt. Har du varit på Ersäta? Två eller tre gånger. Ja, oh, fan. Alla varit på Ersäta. Ja. Det ligger i Skövde. Jag har inte varit på Ersäta. Jag har varit där. Men jag är kass. Tio gånger känns det. Men hur kändes det? Hur känns det att vara här och vara en del av det här? Ja, det är gött. Vad fan. Jag blir jävligt förvånad när du kommer och frågar faktiskt. Kanske inte det mest säkraste kortet att dra i kanske. Men du är inte sångare egentligen, alltså i första hand, du är ju rappare. Nej, precis. Men du har en karriär inom rappen ändå, kan man karriär säga. Är väl att ta i, men jag jobbar på att jag skriver på min platta just nu. Och jag är uppe i 12 spår. Kanske blir fler mindre, jag vet inte. Så jag skriver i alla fall. Finns det någon Fragbite-spår på plattan? Har faktiskt tänkt på att. Jag har faktiskt, det? Ja, faktiskt. Vem skulle den handla, eller vad skulle det handla om då? Mer detaljerat. Ja, du. Mer detaljerat, bara ge allt. Ge oss hela låten så vi kan spela in den. Sen så tar vi alla rightsen och säljer den. Skitbra. Jag kan berätta om det efter, för det är nice. Ja. Tack så sjukt mycket för att du ville uppträda. Bra jobbat, och Pontus fick vad han ville. Ja, exakt, jag fick du får gå och krama honom sen. Jag ska krama honom sen. Ja.